Hej. Jag tänkte börja med att visa en film som förklarar eller illustrerar vad det är vi gör. Vi får kolla på den först. Varje dag så reser ungefär 750 000 människor med SL, Storstockholms lokaltrafik. Och av dem så är det mellan 5-10% som inte har råd att betala. Det är alltså ungefär lågt räknat 50 000 som plankar varje dag. Och det tror jag att så länge det har funnits avgifter så har folk plankat för att det går. För att man, just när det kommer till kollektivtrafiken, har ett sånt starkt behov av den här offentliga inrättningen som finns där för alla medborgarna. Vi är beroende av kollektivtrafiken för att ta oss till jobbet, för att ta oss till våra vänner, till skolan, till de sociala välfärdsinrättningarna. Och är det då så att priset, avgiftstrycket, är för högt, då kommer folk att försöka kringgå det i mesta möjliga mån. Var en för sig så åstadkommer de här 50 000 icke-betalande resenärerna ingen förändring. Men tillsammans så är det ganska många människor av stockholmarna. Så när vi startade för 11 år sedan så var vårt mål att politisera plankandet och bryta det sociala stigmat som fanns kring plankningen, utanförskapet i att inte ha möjlighet att ha tillgång till kollektivtrafiken utan tvingas undgå, forcera spärrar och undgå systemet, hela tiden gömma sig för kontrollanter och tillskansa sig den här kollektiva nyttigheten som det faktiskt är. Så vårt första mål var att lyfta upp frågan och göra kollektivtrafiken och alla kollektivtrafikresenärer oavsett betalningsförmåga, göra dem till ett kollektiv. Det gör vi genom opinionsbildande verksamhet. Vi föreläser och gör aktioner. Vi skriver rapporter och böcker och reser runt och pratar med andra aktivister från hela världen. Men också rent konkret här. Varje dag så genomför vi avgiftsfri kollektivtrafik för våra medlemmar. Det är nämligen så att vi har en solidaritetskassa, P-kassan, där alla som är medlemmar betalar en hundring varje månad. Och sen när någon av medlemmarna åker fast så betalar vi boten tillsammans. På så sätt så skapar vi inte bara en känsla av kollektivitet, plankar emellan, utan också en rent liksom privatekonomisk försäkring och trygghet för de som inte har möjlighet att resa med dagens avgifter.
Det samhället som vi lever i idag, det styrs av automobilitet. Och det är bilens paradigm. Vi ser det som att det finns en trafikmaktordning som liksom andra maktstrukturer tänker klasskillnader, könsmaktordningen, etniska olika gruppers historiskt sett olika hierarkiska positionering. Alla maktstrukturer som finns, de samverkar med varandra. Och på samma sätt så samverkar trafikmaktordningen med de här strukturerna. För att vi som reser kollektivt, vi har ganska mycket gemensamt. De som åker bil, det är i genomsnitt 1,2 personer per bil i Sverige. Och det är betydligt fler män, betydligt fler höginkomsttagare. Rent stereotypt kan man säga att den liksom bilisten per se, det är en medelålders, vit, höginkomsttagande man som dessutom har ett aggressivt beteende. För det finns forskning på det, vägvrede kallas det, som drabbar bilister. Det kan man kanske känna igen sig om man har bil eller har åkt med någon som har körkort. Att folk kan bli så som personlighetsförändrade när de sätter sig bakom ratten och tvingas hantera sina liksom, medresenärer. Är det ju inte riktigt i en bil då, för de sitter ensamma, men hantera resten av trafiken. För att det är ju inte så att, jag menar, bilen framställs ofta som höjden av frihet. Det är den liberala drömmen om att sätta sig bakom ratten och åka vart som helst så fort man kan. Och det framställs ju ofta så i bilreklamer. Det är en ensam, snabb bil på en vacker bergsväg och hela landskapet ligger fritt. Men i praktiken så är det trafikstockningar och köer och Essingeleden och kallsvetten över att komma för sent till dagis och allt vad det är. Och samtidigt så är det, biltrafiken är liksom kollektivtrafiken, ett kollektiv. Vi är alla trafikanter och vi måste förhålla oss till varandra. Så det som är då mer effektivt är ju egentligen att resa tillsammans. Och det ser vi också, att de som reser tillsammans, det är en annan grupp av människor. Det är människorna som bor i de mindre välbeställda förorterna. Det är i högre grad kvinnor. Det är barn och äldre som kanske inte får eller kan köra bil. Det är skolungdomar och alla de här grupperna som politikerna ofta säger sig vilja gynna. De reser kollektivt. Och de lär sig då också att leva i ett mer kollektivt sammanhang och hantera varandra som medresenärer. Kollektivtrafiken idag i Stockholm drivs av SL som styrs politiskt genom landstinget. Men själva kollektivtrafiken är utlagd på entreprenad till en mängd olika företag. Vi har olika företag som kör bussarna, det är ett företag som driver tunnelbanan, ett annat företag som städar, ett företag som kontrollerar biljetterna och så vidare. Men det som kommer med det här entreprenörskapet och de privata företagen, det är en omvandling av oss resenärer till kunder. För det handlar hela tiden om att bli upphandlingar av den här gemensamma kollektivtrafiken. Där företagen konkurrerar med varandra om att erbjuda det billigaste alternativet för SL. Och de som vinner, de får driva kollektivtrafiken. Och det går ofta ut över oss resenärer. Vi förväntas då välja ett annat alternativ om vi inte tycker att servicen är tillräckligt bra. Då ser vi det igen. Vilka är det som kan välja ett annat alternativ? Det är ju inte alla som kan det. Nu öppnas det till och med upp för privata företag som ska köra helt egna kollektivtrafiksträckor och konkurrera med SL. Och det till och med spekuleras om privata tunnelbanelinjer som är helt och hållet privat byggda och ägda. Privatiseringen och gentrifieringen av samhället och staden bidrar till en instängning. Vi bygger inglasade torg och gallerior, förvandlar öppna platser, mötesplatser till rum för konsumtion och har därigenom möjlighet att stänga ute de grupperna som inte är önskvärda. Det kan handla om tiggare,
personer som inte har uppfyller de betalningskraven, som inte klarar avgiftstrycket. Papperslösa migranter som tvingas gömma sig för polis i tunnelbanan. Det är samma spärrar vid tunnelbanans ingång som det är vid flygplatskontrollerna och gränskontrollerna. Det är samma beväpnade vakter från företag som kontrollerar gränserna, som kontrollerar biljetterna i tunnelbanan. Vi ser mer och mer hur kollektivtrafiken, istället för att som grundtanken en gång var och som vi fortfarande ser den, vara stadens blodomlopp och nervtrådar ut till förorterna och binda samman människor med varandra, så bidrar det till ökad segregation och den extrema trygghetshetsen och kontrollen över det offentliga rummet bidrar till en extrem otrygghet för vissa grupper. Vi har valt att se kollektivtrafiken som en urban allemansrätt. Och den rätten tar vi oss för att vi vill bygga en mänskligare stad. För att om man hela tiden måste tävla med någon annan, sitta i sin bil och hela tiden försöka komma i tid, försöka hantera trafiken runt omkring sig, så blir det ett nollsummespel. Att min omkörning, det bidrar till att någon annan sackar efter. I kollektivtrafiken så sitter vi tillsammans. Vi måste lära oss leva med människor och vi måste vara solidariska. Hålla upp dörren för varandra. Och därför har vi också tagit ett steg längre. Att vi håller upp spärrarna för varandra. Vi hjälper folk att planka. Vi uppmanar folk att planka. Vi vill öppna upp det här. Och också genom att vi gör det. Genom att vi organiserar oss. Och har den här p-kassan. Och genom att vi blir fler medlemmar. Och en större rörelse över hela jorden. Så blir det också en politisk påtryckningsmedel. Att frågan som från början bara handlade om avgiftstrycket och nolltaxa i kollektivtrafiken har nu blivit en resenärsintresseförening. Att planka.nu rings upp av journalister när det handlar om bensinpriset eller vägbyggen eller någon miljörapport eller ökad ojämlikhet i våra förorter. Det är ingen slump, för allting är sammanlänkat och kollektivtrafiken är så fruktansvärt viktig i det här. För att kunna åstadkomma förändring så måste vi samarbeta. Det är dagens tema. Men för att kunna samarbeta måste vi ha en praktik och ett gemensamt intresse. Det går inte att skapa en organisation och sen bestämma vad medlemmarna ska göra. Däremot så får man se till invånarnas, medlemmarna i samhällets behov. Och ser vi att det finns orättvisor, att vi har en skenande uppvärmning av klimatet, vi måste ha en omställning, då kan vi inte bara prata om ett nytt ekonomiskt system på ett abstrakt plan och sätta siffror som hållbarhetsmål, utan vi måste se vad är det människor gör idag. Människor reser kollektivt. Och många politiker pratar om det. Vi måste fördubbla kollektivtrafikandelen. Vi måste öka det hållbara resandet. Och hur gör vi det? Gör vi det genom att stänga in kollektivtrafiken, stänga ute människor, göra de som idag uppfyller de här kraven till kunder som har valfrihet att välja ett annat färdsätt. Vilket de inte har, men det presenteras på det sättet. Eller gör vi det genom att uppmuntra de här grupperna människor att fortsätta göra som de gör och öppna upp, avgiftsbefria, tillgängliggöra och omfamna det som är kollektivt i kollektivtrafiken och faktiskt våga se varandra i ögonen och inte hela tiden tävla utan bara förstå att alla har inte den här extra hundringen i månaden i plånboken som Reinfeldt pratar om, utan den hundringen försvinner hur fort som helst så fort det blir tal om att gå till tandläkaren eller köpa månadskort, utan det
vi måste se till kollektivet. Och vi har en kollektivtrafik. En kollektivtrafik. Så att då börjar jag prata om valfrihet och konkurrens i någonting så grundläggande. Det är ett stort felsteg. Därför så uppmanar vi alla att vara medvetande om trafikmaktordningen, alla andra maktstrukturer, och försöka liksom som första steget att erkänna att det finns en struktur, försöka se sin egen roll i den och sen bryta mönstret för att åstadkomma en kollektiv förändring. Tack.